nya möjligheter och där blir det mörkt. Vad mörka vi blev. Vi är väldigt mörka, men här blir lite ljusare igen. Det är ny vecka, vi är ju tillbaka som sagt från England och Skottland och allt. Johan ska springa in till nästa rum. Ja, jag har lite annat att göra. Ja, går du och fixar, du har en kabel. Han har en kabel i sig. Vi har varit som sagt iväg, det vet ni om. Ni har ju hängt med på hela resan, tack för det hörni, för att ni åkte med, tänkte jag säga, men jag tittade i alla fall. Ny vecka som vanligt och det är ju fullt upp som vanligt på museet här. Vi håller på med allt som har legat efter nu i många, ja typ nästan 2 veckor. Med allt som vi har på hemmaplan. Poddinspelningar, all planering för vår, sommar, höst. Och hörni, imorgon, nu får ni hålla i er. Imorgon är det premiär för ett nytt koncept på vår YouTube-kanal. Kommer komma ut på tisdagar varannan tisdag med tanken. Och vänta, jag ska vända kameran. Här är konceptet. Hej, välkommen till det nya konceptet. Ja, jag tror att jag tänder upp här bara för dig. Idag ska vi prata om det nya konceptet. Kan du nämna nya konceptet? Det är det nya konceptet. Ja, och du tänker alltså det är det nya konceptet. Det är det nya konceptet. Ja, och hur, och nödutgången är alltså över vingarna. Förbi det nya konceptet. Ja. Till höger. Ja. Till vänster. Ja. Förbi. Ja. Bakåt. Ja. Framåt. Ja. Jag höll på att jäklas med den där dödskallen. Jag försöker få till hans ögon, kolla. Jag ska kolla på den. Jag har fått det till. Stackarn. Vänta, så pillar han i ögat här. Den vill bara ramla åt ett håll. Vi får... Det här är vår lilla mask. Han får det bli sådär. Det där ögat blev hyfsat bra. Ja, han får bli så. Ja. Ja, nej, nytt koncept. Ja. Jättehäftigt. Vi kommer alltså gå igenom lite av våra utredningar. Prata om era kommentarer. Mm. Kolla på vad ni har hittat. Mm. Tillsammans titta på det. Och analysera det. Och se om det finns en logisk förklaring eller är en paranormal förklaring. Just det. Så det kommer vi lägga ut på YouTube. Varannan tisdag så kommer ni få se och förhoppningsvis kanske era kommentarer med, för vi tar en printscreen, ert namn och vad ni har skrivit, om ni har, ser ni skuggan där borta, ser ni ansiktet där, är det där ljudet en kvinna som skriker, så går vi igenom det tillsammans. För nu står vi här, vi har ändrat om här i poddstudion, så nu står vi här med en kamera där. Oj. Och här är skärmen då, så här står vi i lite ståbord och ska ibland lyssna på klipp, ibland titta på klipp. Hur kändes det att vara tillbaka på stället? Och konceptet, eller det nya på kanalen, heter ju faktiskt... Tillbaka till någonting. Exakt. Men vi till exempel tillbaka till... Nya koncept. Ah, det var en... konstpausen. Det var bra. Jag tänkte bilden frös. Ja, det var konstpaus. Ja. Har du sett? Men jag såg att du hade puls, så ja. Då tänkte du leva. Men vi kan ju också kolla sig, det finns ju en moderator till som styr här. Ja, just det. Han sitter på andra sidan väggen. Mm. Som under live då, för mig här. Ni fick ju se, han hade lite bråttom där, han har på att byta en kabel i sig. Så att här sitter han. Hej! Och du modererar alltså som vanligt med 1, 2, 3, 4 skärmar idag. Ja. Lite, men okej. Okay. Nej, jag ska inte starta den sista. Nej. Och här, Johan, du kommer alltså hoppa lite grann i både bilder, lägga in kommentarer medan vi pratar. Så, där kom kommentaren. Ja, där kom en kommentar till exempel. Borta igen. Ja, borta igen. Och jag kan även visa, ska se, så, och så kommer det se ut då när ni står och kollar på de här klipperna. Ja, lite bildpost där. Jag kan gå in och stå där. Niklas kan ställa sig i lilla villa. Då ser vi här är klippet vi ska prata om. Och där kom han in i bild. Då sa han det. Se. Ja, så står han. Men ändå är här ska jag justera ditt ljud, för du var väldigt hög. Okej, okay, så bra. Flotta igen då. 1, 2, 3. Niklas, fattar 5, 3, 7, 8. Där kommer han fram. Ja. Funkar det? Och Niklas är tyst, uppfattar Tony. Ja, då står jag här i det vi kallar för kontrollrummet här. Då är vi fig for fight. Ska kolla här en grej bara om Johan har gjort sitt jobb. Nej, det är explosion fortfarande i mikron. Det var inte jag som skulle göra det. Som vanligt är det inte han som säger som har gjort det. Jo, det är explosionsmästaren. Ja, så går det. Vi ska det fixa inte kört färs utan lock. Nej, men vi löser det sen. Ja. Man lär sig alltid någonting någon gång, tror du det? Ja, då säger vi hej då. Det är så öppet där. Ja, okej då. Ja. Då säger vi hej då. Då kör vi igång det nya konceptet. Ja. Då kör vi igång det nya konceptet. Ja hörni, vi var ju iväg, vi var ju och spelade in ett avsnitt precis, nya konceptet, och Linda, du sitter ju här med texterna för nya föremål till museet. Mm-hmm. Och nu är det dags att öppna, ni får med en liten unboxing här då. Det här kan vara lite spännande att se.
fick lite frysningar. När du öppnade den? Jag tänkte på att jag skulle öppna den. Okej. Okay. Jag vet inte. Det var den lilla kniven. Ja. Mördaren. Okej, okay. Ska vi se. Jag tänkte det, ser du. Nej, det är ju första gången vi får se det här. Den här ska vi faktiskt ta och prata om framöver kanske. Vi ska se. Oj, vad har hänt? Det är ju flera biblar. Åh, oh, då var den här sand. Det var någon sandgrej med. Åh, oh, ska du röra i den där? Kanske inte. Och satte du ansiktet också? Mm. Vad ska jag göra då? Nej, vänta det. Vi har handskar. Vi har handskar. De har varit här. I en liten kartong. Där på sidan. Har den varit. Jag har den här då. Ja, ta. Jag rörde jag den där. Men, ja, vi hoppas att det inte var den då. Jag alldeles röd i ansiktet. Varm och kinnig. Ja, det är för att det är... Du har ju känt av innan du har suttit och skrivit texten då. Mm. Att det skulle kunna vara någonting. Jag vet inte vad som har hänt med den här. Exakt. Det är inte roligt. Nej, du får inte berätta vad som har hänt. Men det är ju... Mm. Det ska man... Shit, vad för stor den var. Jag tar ut den här först. Ja. Först vi lägger den på din skrivbord då. Jag lägger den. Den är ju svingammal. Kolla. Oh, hur gammal. Det var så 1832. Oj. Wow. Är det? Ja, det är 1814. Shit. Kan det vara? Ja, där får vi kolla. Lägg den där vid den datan. Bra. Men det är det här det handlar om, eller? Den stora. Ja, det är den stora det handlar om. Den vill man inte... Åh. Oh. Curse. Ska vi kolla på den då? Vad säger den här? Jag har skrivit om här nu. Det ser som att den är upp och ner. Ja, det var den. Vi provar där, ja. Nu ska vi se här. Oj, oj, oj. Vad står det? Frans O. Karlsson, så i alla fall. 1861. För fri... Jag svårt att säga. Kolla. Upp. Är det inte en fjäril som vart där? Som har lagt i kläm. Ja, kolla där. En fjäril. Mm. Någonting de har tryckt där. En fjäril, då står ju det. Va? En fjäril den 23 juni 1863 någonting. Va? Wow. Coolt. Ja, det kanske hamnade där på något. Men vilket år är Bibeln från? Ska vi ta nästa sida? Kan vi se något årtal? Oj, oj. Vad fan det där var? Oj. Här. 1861. Wow. Mm. Ja, spännande. Men det här vill inte jag ha här inne. Den får du ta ut till förrådet. Men den här ska ni väl också prata om i podd? Ja, ska vi prata om i podd sen. Det blir spännande att höra. Ja. Jag vet ju. Bra, tack. Då får du gå ut med den. Mm. Tack, tack. Uff. Ta den här kartongen också. Har ni varit i den? Brr. Ska vi ge det till någon? Nej. Väldigt koncentrerad. God morgon! Fick den plats? Ja, men den blev där bra där. Ja. Ja. Och så tänker jag att vi sätter... Har vi en centrerad? Ja, men det blir bättre i alla fall. Nästan en centrerad. Så. Ja. Och så bättre... Måste vi ha en skruv till? Ja, men tar vi en... Jag ska hämta plattan så får vi se vad vi gör. Nu har du hämtat någonting. Vad är det du håller på med nu? Nej, då? Men nu ska jag bara skriva in skruvar. För det här är ju det här... Hela den här grejen har Victor på sig med kamera och skärm och alla sändare och allting när vi kör våra liver. Yeah. Sen är det så att han har haft ett batteri i fickan för att kunna driva kameran så att inte den dör under våra livear. Precis. Och det är rätt tungt. Det är ett... Så han har haft det i en ficka liggande så. Och, ja, just det. Men så vet du, sa Victor att det finns fästen till de här batterierna. Yeah. Och då har jag fixat det nu. Så att hans rigg kommer bli så här nu istället. Precis. Så har han batteriet mycket närmare och så kan han ställa ner den så står den stabilt. Ja. Så att jag tror att han kommer bli nöjd med det faktiskt. Ja. Vad är det där för att lossa det? Men det är ju du. Ja. Och din bror. Jaha. Ja. Okej, jag tänkte, vad får du en bild på oss här när du håller på att jobba? Men bara för att jag ska inte glömma av vilka ni är. Nu står du inne i din lilla verkstad. Det är rätt tomt. Vi har ju plockat på oss. Vi ska ju iväg och allting är där ute. Och då kanske ni tänker sig, just ja. Vad är det grabbarna ska göra? Vi ska ju faktiskt iväg och köra en live nu från Jocke och Jonas villa. I Lundellhuset. Och det här
Ja, så Jocke hörde av sig till oss och sa bara, det här är sjukt, det händer så mycket galna grejer. Men det här har, hänt, det har pågått ett tag. Det har också pågått nästan sedan vi började spela in spökjakt. Så nu tar vi all utrustning vi har, vi åker dit, livesänder hem. Och ja, ni som har sett den, annars finns den på laxan.se, reprisen. Ja, precis. Och där är då, det här är bara Viktors grejer och allt det ska Viktor ha på sin rigg. Ja. Se, Johan, det är Tetris. Det är Tetris på alltihop. Ja, det är Tetris nu. Ja. Men glöm inte batteriet. Nej, batteriet ska inte vara där i. Nähä. Jag ska visa dig en sak, Niklas, vad jag har gjort. Ja. Kolla. Jag har gjort om den här väskan. Ja, där är batteriet. Har du sett? Ja. Så jäkla bra det här blev nu istället. Det är den gamla väskan var vi läste och hörde. Ja. Och där ska ett stort batteri stå. Och de där batterierna, de håller ganska bra, men de är inte billiga. Nej. Men det gör också att vi kan sända på ganska länge utan att det. Det enda som vi har problem med just nu ibland, den är batteriets hus, mikrofonerna. Ja. Berätta till mig, hur kan batteriet gå så fort i en mic? Det. När vi var på... Ja, vad fasen var vi någonstans? Ja, det var en liten gammal i... Västernstad i USA. Virginia City, så var vi kanske en Washoe Club eller något sånt. Ja, då gjorde vi åt 30 sådana här batterier. Ja. Ja, det var det sjukaste. Jag vet, som, och det är inte sponsrat samarbete utan det är de batterierna vi använder. Det betalar vi stort för det pengar. Ja, det är ju batterilådan som vi säger och den är... Ja, det behövs fylla på lite till. Ja. Nej, men då gjorde vi 30 sådana. Och jag har fortfarande ingen vet du, aning om varför det blev så mycket. Nej. Vi testade ju på, när vi körde live och laxen avbryter. Hade vi med ett bilbatteri som vi kopplade upp. Ja. Och det försvann ingenting på det här överhuvudtaget. Nej, men det var det väldigt speciellt. Och nu har vi faktiskt gått över till laddningsbara trådlösa mickar. Ja. Bara för att det där... Med det där tog vi åt jädra mycket. Vi böjde batterier konstant under en timme här, tror jag. Men vi kan visa mer, Niklas. Jaha. Det är ju faktiskt det här. Vi har gjort lite liten specialare här idag. Jag tog med en röd trasa, Niklas. Nej, det här är ingen vanlig trasa. Nej. Vi har någonting speciellt inlindat här som ska med. Och där ligger hon. Ja. Abby. Abby ska med också. Dockan som Jocke och Jonna har lämnat här. Ja. Nu tar vi med oss den tillbaka. Ja. Det blir nice. Vi har sått. Vi ska ta ut lite säten. Och efter det så ska vi börja packa. Så allt det här ska in i bilen. Nu har vi stannat till här. Var är vi, Johan? Block. Vi är i Linköping. Utanför Herbeta. Herbeta kanske. Här är vi då på en mack. Stanna för lite en paus här. Och jag vet inte vad tycker ni. Ska vi fortsätta med inslaget här med Tony Flantskämt? Eller? Ja! Får vi en jubel här? Wow! Ja, det är bra. Där får vi. Där får vi det. Då ser alla samlas runt omkring. Många vill höra det. Nu har jag inte med mig boken, men jag har en i alla fall här. Vi kan dra den här. Är ni med, Johan?
okej. Bilen är en Cadillac, men hjulen är skeva. Det har sett en kryp i den där. Alltså kommentar. Visst är det bra? Ungefär som när man skär en lök. Ja. Man måste ha det till maten, men man gillar det kanske att det svider i ögonen. Jag kan ju ta en till bara för att det är, ja, det är helg snart. Okej, okay, det här är kanske lite bättre då. Är det med Johanna? Ja. Jag äter en, eller jag har ätit en glödlampa. Oj, vad hände? Lös i magen. Alltså det börjar ju ont i mina ögon. Det svider. Det svider. Ja. Det är tårkanalen som torrar. Och ni hör ju hur de skrattar i bensinstationen. Ja. Ja. Inte så många som skrattar nu, men de hör det kanske inte. Ja, den hör det bara. Ja hörni, fick lite pappaskämt här nu då. Nu ska vi åka vidare. Ja. Mot Lundellhuset, ja. Vill man se vad vi gjorde här, så kan man gå in på laxen.se. Det priset finns ju där. Vi är faktiskt klar. Det hann inte med så mycket annat. Det var fullt ös medvetslös. Tack vare Olivia. Världsmästare i Robinson. Ja, det är så. Ja, men nu ska vi få ihop det och in i bilen. Sen ska jag hämta upp 10 kartonger också. Ja. Var försiktig nu där. Trött. Vilma, du vet vad som gäller. Tror du de här väskorna kommer ut? Kommer de ut av sig själv? Nej. Då får du trolla bra. Ja. Vänta, vi kan ju säga hokus pokus filiokus. Nej. Jokna. En efter en. Ja, det är dags att bära. Lite härdkost måste man ha efter en sån där live, man är helt slut. Ursäkta att jag äter i parten, men ja, helt slut där man. Vad sa du? Du får inte äta med maten i munnen. Äta i farten, sa jag. Ja, det ska man väl göra. Det är ju McDonald's, det är ju sån här mat. Ja, det jobbas fortfarande, som ni säger. Mat ska in. Vi har någon timme kvar. Ja, det är G-kraft här nu. Bettan går upp i 220 i högerkurvan, va? Ja. Ja. Ja, vi åker väl ut i natten. Och mot Borås. See you later. Ja,
Hans bil ser lite kall ut, men det är ingen fara. Hej! Ja, hej! Hej, välkommen! Tack! Klockan är 01.47. Jag får ingen fokus på den. Vänta lite grann. Varför kan jag inte foka på den? Där kom det. 01.47 minus 1 grad. Viktors bil ser kall ut. Ja, men nu ska vi åka och hämta grejer också. Nu ska vi hämta paket. Logistikansvarig har sett till så vi får lite mer grejer hem. Ja. Så Vilma ska just nu ha 10 lådor i knapp när vi åker hem. Ja. Ja. Och kul är det inte heller. Nej. Ja, vi kan ju säga så här. Vi kom från den andra parkeringen till den här parkeringen. Sen säger Johan, oj, jag har ju ingen soppa. Alltså bensin. Nej, diesel. Ja, så nu ska vi tanka bensin. Nu. Okej. Nu fick han något sendrag. Kan du få min jacka där? Jag måste ha mitt dieselkort. Tack. Ska du följa med ut, Niklas? Nej, det är för kallt. Men jag kan filma det härifrån. Ja, jag kan vinka till dig. Ja, men det är bra. Vi måste ju ha soppa. Och vad var klockan när jag filmade innan? 01.47. Och vi åkte 01.48. Kanske alla tänker så här. Men varför åker vi baklänges nu? Ja. Då ska jag ha en bra förklaring på det. Vill du ha en bra förklaring på det? Ja. Men jag tycker vi kör så mycket framlänges, så jag tänker att vi kör lite baklänges också. Du vill ha tillbaka lite mil på bilen. Ja, jag backar kilometer med räknaren nu. Ja. Visst. Jäklar, då kör jag till och med för långt. Ja, nu kör han för långt fram. Så vi lägger vi tillbaka det. Ska vi följa med ut nu, Niklas, då? Ja. Men ska jag vlogga eller bära? Här kan jag vlogga. Ja. Ja. Okej. Okay. Lika bra, så de får se vad vi gör på nätet. Men vi har åkt nu och klockan är 10 minuter ungefär. Har jag fått i zoom på den? Där. Ja. Vi har inte lämnat Jönköping ännu. Jag håller på att säga Norrköping. Stjärnklart där ute, Johan. Nej. Det vi ska göra nu är ju... Eller Johan ska hämta paket. Lite för mörkt, men oj, jag vet inte om det syns i himlen. Nej, kanske inte jag. Väldigt vackert. Här är alla paket. Nej, det var 4 lådor. Oj, nu 4 lådor. Ja, då skulle jag ju kanske burit istället. Men nu vill jag att jag vloggar, då vloggar jag. Nu ser jag, nu packar vi. Nu springer han också. Han är verkligen på hugget. 2 på natten. Ja. Ja, det är mycket att släppa på när vi kör våra live. Fryser ni? Mm. Ja, det blev lite kallt. Det är lite kallt. Ja. Men ser det positivt. Snart blir det varmt en månad och sen är det kallt igen. Här kommer han. Lätta på den svarta väskan, Erik. En vill ha bort den. Ja. Jag tror att jag lade så. Där har vi. Jag ställer att jag inte på det här. Sådär. Jag var glad att kunna assistera. Vet du vad som hände? Nej. Jag fastnade i dörrhandtagen. Jag lyfte upp arslet. Så kände jag bara bältet fastnade i hans dörr. Hans dörr. Och de ligger och sover, tror jag. Ja, ja. Okej. Ja. Ja, nu är vi mot Borås då. This can be